Yes, denna morgon är Lisa Miskowski som äntligen till många stora glädjer nu är tillbaka med nyskriven musik välkommen Lisa tack så hemskt mycket så glad att ha dig här det var ett trevligt tag ja, trevligt att sitta här länge <laughs> ja. <laughs> <laughs> absolut Nej, jag håller på med lite annat mycket familj och, och skriva och sådär så att, jag tar min tid ja du har ju spelat och uppträtt lite men, men nytt album det var ett tag sedan 2013 kom senaste ja precis det stod väldigt fint i en Sara Lindman-bok som jag läste för ja, det är många år sedan. Här, men Jortronen, det tog så här nästan sju år för dem att blomma emellanåt. Och så har jag känt med min musik också. <laughs> eh, ja, nej, men det känns ändå skönt att få inte stressa fram någonting så där. Du är ett Jortron. Ja, kan ja, man säga. Lite. Ett karit du... landskap. Ja, <laughs> du framförde ju ny musik för en liten stund sedan här i morgon Love Samba, det heter den låten. Vi ska titta på hur det är Ja, du har några år, men sen kommer du tillbaka Tack med buffet. Jag har gått och nynnat på den här låten sen du sen körde den här. Det var trevligt några att höra. det timme sen. Ja. Vad var det som gjorde dig Elisa att lusten att skriva nytt och kom tillbaka? Ja, alltså den som alltid egentligen funnits där. Det är bara att jag är lite seg i starten. Så där. Men när jag väl rullar igång det här projektet som jag har haft i min hand så då, då, då rullar det på. Liksom. Så, men det har ändå tagit som två år i själva inspelningsprocessen. också så, ja. Sen måste man göra lite avbrott för familj och så. Här. Alltså, det känns helt rätt. Så att, ja, det är väl rätt tid nu för mig. Göra det här. Men, men är det, det är viktigt för dig, förstår jag, att, att, att göra saker i rätt tid och inte pressa fram någonting. Mm. Är det rätt tolkning? då? Ja, alltså jag är väl kanske lite mer så här, reflekterande. Och sen när man är ute och spelar eh, ofta, och så, där, så det är det svårt att fokusera på... är väl inte som de säger att många kvinnor är att man kan hålla på med många grejer samtidigt. Jag, jag gör väl det, men jag, jag gillar verkligen att fokusera. När jag är i studion så är jag verkligen där. När jag är med barnen då är jag verkligen med dem. Då svarar jag inte i telefon och folk blir vansinniga. Men jag vill verkligen vara där jag är, på något sätt, så att det, jag är inte så bra på det. Att hålla på med mycket samtidigt. Så. Det låter sunt. Tycker jag. Närvaro och närvarande är ju viktiga faktorer. Men ja, jag... Men jag, jag tror att Det, det är olika för människor till människor. Att Vissa gillar att hålla på med mycket samtidigt, för då känner de att de har mer som en energi av det, att de får energi av allting. Men jag, jag blir bara trött. Och Finns det liksom en oro och rädsla för att bortglöm det? ett starkt ord när man har sålt 200 000 album som du har gjort och vunnit Grammisar och Rockbjörnar. Men du förstår vad jag menar, att man liksom inte har något nytt album och konkurrensen tätnar. Och, och alltså, det är så otroligt mycket bra musik som släpps hela tiden och mycket från Sverige och så Så Det, det är klart, jag, jag känner helt så här, nu är jag helt bortglömd. Men ändå när jag gör spelningar så kommer ju massa folk dit. Så då har man fått lite. <laughs> Tillbaka till självförtroende och bekräftelse. Men det är så otroligt mycket som är bra som, som släpps. Och jag har upptäckt jättemycket bra musik bara från Umeå som jag inte haft någon aning om. Så att jag vet att det är, är supertight att komma in. Och Bara få sitta här känns det som en... Extremt stor lycka. Jag är jätteglad över det. Mm. Så Jag, vet att, eh, jag är ödmjuk jag och glad för att jag får vara med fortfarande. Ja, men det är klart du får. Men du Lisa, sex år, det har ju säkert har hänt en del. Menar, man utvecklas ju hela tiden som människa och som mamma. Och är, är du samma person nu på scenen? Känns det annorlunda? Helt enkelt? Jag tror att min röst har utvecklats och haft en, en till liksom, nivå. Så här, jag har någon låt på, på sen, eh, platta som ska... Eller, albumet som ska då släppas till hösten. Men jag sjunger med en liten en ny röst som jag inte använt riktigt tidigare. Så att jag känner att min röst har nog mognat på ett bra sätt och jag känner mig väldigt trygg med, med den. Och Det är väldigt kul, för det är oftast, det oftast man är lite rädd för när man blir lite äldre att den ska försvinna. Dit. Men, men jag, jag känner att den, det känns kul och det känns bra även mitt sätt att spela på. Jag spelar väldigt många instrument, till och med piano som jag har haft sånt förakt mot, så jag har haft lite dåligt självförtroende. för att spela, så Jag spelar jättemycket piano på plattan och, och folk har verkligen peppat mig. Jag har jobbat med många personer. Eftersom jag bor ensligt så, så jag har jag valt att jobba med många olika låtskrivare och, och producenter. och så, här. så Vi har gjort allting tillsammans. Så de har varit väldigt lyft upp mig. Liksom. Både att ge mig bekräftelse på sång och instrument och sånt. Jag, jag tror jag behöver det. Annars sitter jag ju bara där ensam och blir leds på mig själv där ute i Västerbotten. <laughs> Men då brukar du åka till storstan vet jag. Japp, det gör ja. jag. Men du, vad styr den rösten då? Om du säger att du inte har tagit fram den tidigare. Är det något annat än tid som styr den? Alltså jag tror att ibland så är det som låtarna mer som styr en själv. I sitt, alltså ja, den här låten skulle vara piano på, det ska spelas så här och då... Jag vill inte spela det där pianot, men det är ändå det som ska spelas. och Det är det låten kräver. Så det är som att låtarna, precis som vädret hemma, styr över mig, inte jag över dem. Så den låten, där jag sjöng liksom med en ny slags röst, så det, den krävde det. Och då blev det så. Men det är det som är så häftigt med mm. att det kan bli så. Det är så här, För några år sedan så berättade ju du att du gick igenom en depression, någonting som du delar med många i Sverige förstås. Är det inte jobbigt ibland då stundtalas att bo så ensligt som du gör? För du bor verkligen, ni bor mitt i skogen. Ja, alltså depression kanske är ett kraftigt ord, men jag, jag kände verkligen att hela min energi var slut. Alltså jag, jag ville inte, jag vet, visste inte om jag orkade liksom fortsätta och släppa musik, turnera, utan jag kände verkligen att allt trycket var borta. Eh, men det var ju lustigt nog musiken ändå, och eh, mina barn och så där, som, som fick mig tillbaka på, på banan igen. Eh, och den glädje och energi man får av det. Det, som, det var ju det som gjorde att jag växte mig stark igen. Så, där. så att, eh, ja, nej, men det... Det är viktigt tror jag, att bara dra i handbromsen ibland. Det är lite svårt att göra det idag när det förväntas ibland så mycket av en. på alla sätt och vis. Men eh, ja, jag gör det. Och sen eh, tycker jag att jag är ganska bra också på att... att jag, okay, jag åker en mil skider i skogen eller är ute och kollar på fåglar eller gör någonting så där som jag tycker om. Och att verkligen, verkligen ta sig tid i det också. Att det inte vara så himla duktig Annars så hamnar man ju där. Du är klok, Lisa. Tack! Tack. Ja. är gammalt det är VM i år snart. Kommer ja. du följa det? Ja, Absolut. Jag har ju fått träffa många av åkarna också, så att det känns extra roligt när man har fått intervjua de här åkarna och jobbat lite grann med det där också. Så Det känns jättekul att följa dem. Ibland så är de skadade, ibland... Så, och man vet vissa som har Ja, det här med att prestera, precis som jag kände när jag åkte. Att jag tyckte jag var sämst alltid på tävlingar och sånt där. Och, och jobba med det mentala. Så jag tycker Det är jättespännande att följa dem. Och De är himla himla fina personer. Så jag, ja, Alla killar och tjejer som åker, det, det ska bli skitkul att följa det. Mm. Tusen tack, Lisa, för att du är här. du blir mer musik snart. En gammal hit. Driving yeah, one of Apropå låtar man inte får i huvudet. <laughs> <Oj då. laughs> det ser jag mycket, mycket fram emot. Jag är så glad att ha dig här. Tack, tack så hemskt mycket. Jag tackar.